igen. Nu är det dags igen att sjunga med mig här. Vet ni vad? Häromdagen var jag ute och gick och då hittade jag de här två. De kallas tussilago. Och de brukar växa på vid vägkanten. Så de kanske ni kan hitta där ute. Och då tänkte jag att vi ska sjunga en sång som heter Tussilago. Okej, är vi med? Nu blommar asfalten, nu är det vår igen. Nu blommar asfalten, nu är det vår, min vän. Tussi, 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 lagom lätt att cykla i medvindets slag. Tussi, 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 lagom mycket luft i hjulen idag. Tussi, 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 lagom fint när staden sjunger sin sång. Tussi, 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 lagom varmt i luften när våren är på gång. Nu blommar asfalten, nu är det vår igen. Nu blommar asfalten, nu är det vår, min vän. En andra vers. Tussi, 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 lagom gott att andas när luften är ren. Tussi, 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 lagom stora knopp i min mormors siren. Tussi, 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 lagom varmt i jorden för farbror som sår. Tussi, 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 lagom söta lam i en hage fina får. Nu blommar asfalten, nu är det vår igen. Nu blommar asfalten, nu är det vår, min vän. Hängde ni med på den? Hoppas det. Vet ni vad? Nästa vecka då så handlar det om att Jesus är en herde för oss. Att han vaktar sina får. Och då kallas vi för fåren. Och det, man kan tänka att man kan vara väldigt trygg. Faktiskt. Man vet att han går lite längre fram där framme. Och så tänker folk, okej, vad skönt. Han är ju där och så vaktar han så inte kommer en massa läskiga djur och äter upp mig. Okej! Och då kan man sjunga en sång som heter Du är med mig alla dagar. Och det är tryggt att veta, va? Att Gud har med oss alla dagar. Och den går så här. Du är med mig alla dagar. Genom skratt, genom tårar finns du hos mig. Du är med mig alla dagar. Jag kan vara trygg. Du har mig i din hand. Ska vi pröva igen? Du är med mig alla dagar. Genom skratt, genom tårar finns du hos mig. Du är med mig alla dagar. Jag kan vara trygg för du har mig i din hand. Vi ses nästa vecka.